Du stärker din roll som arbetsgivare. Du blir helt enkelt trygg i din arbetsgivarroll. Och kan också hantera arbetsrätten både tydligt och professionellt. Det andra skälet är att arbetsrätt är väldigt spännande och det är väldigt intressant. Framförallt när man kan fördjupa sig i olika situationer och olika rättsfall. Och det tredje kanske och det viktigaste skälet är också att garantera att du och ni gör rätt. Göra arbetsrättet fel kan vara ganska kostsamt, både i form av skadestånd och processkostnad. Så detta är alltså också en investering i att undvika framtida kostnader.